Först och främst så vill jag tacka för den vackra körsången. Jag vill också tacka för det varma deltagande som ni har visat mig i denna svåra stund. Det känns sjukt att det är jag som är kvar. Och inte han. Jag vet att Erik hade sagt att det är ändå ingen idé att ha en reserv om det inte kommer till användning. Min bror var snäll och omtänksam. Han var min förebild. Och jag tänker följa hans fotspår och bli en kronprins som min familj kan vara stolt över.